Vad gör du? Filmar du mig nu? Ja? Kan du göra på? Ja. Du har ingen aning vad du gjorde nu, Alex. Jo, du gjorde ingen större. Ja, jag rensar dem bara. Jaha. De var inte så jävla bra, va? Så jag fick rensa lite där i. Så de går lätt och fint, va? All right. Men det här är ju otroligt kul. Men det är ju ingenting vi kan jobba med det här. Hålla på med det här. Vi hade ju inte... Nej, du hade inte kunnat gjort gjort en någon. sån verksamhet, va? Utan det här får nästan vara en engångsföreteelse. Vi kanske kan göra en sån här per år eller någonting. Eller någon gammal maskin då, va? Ja, jo, Men det får vara mäktigt. bra för ett tag. Det tar alldeles för lång tid. Men det blir Hur bra. många timmar vi har lagt på denna som vi inte har filmat, va? Ja, nej, men precis. Timmar, va? Så är det. Men det är ju jättekul grej. Jag kommer ju aldrig glömma detta. Eller hur? Ja, nej. Alla fina kommentarer vi har fått på detta och lite av detta. Och... Sen var det lite andra grejer. Jag svarade lite kommentarer igår. Skitfina kommentarer och allting. Det var någon som nämnde... glöm inte, han mejlar mig nu igen här, den här killen. Glöm inte att nämna att de här motorerna utan oljefilter, va? Den här har ju oljefilter, den här IC-motorn. Men det finns ju de som inte har oljefilter. De är farliga att köra i slänter och så. Framförallt med lite olja, för då är det lätt att de skär eller vevstocken går av då, va? Så det får vi nämna. Ni som har de här motorerna utan oljefilter, var väldigt försiktiga i slänter. Så inte oljan hamnar här nere och så skär den då, va? Utan då får ni måste se till så ni har riktigt med olja. Jag vet inte, vi byter säkert kanske 10-15 sådana här motorer per år som har skurit på grund av olja då, va? Så på grund av liten olja. Och så att de köpte slänter. Vet du det, Alex? Ja. Så köper de en maskin på... Har du riktigt? Ja, jo. Okej. Jag lovar. Mm. Eller så kommer jag bara hit med den. Kan du också göra. Det kan du också göra. Personalrabatt. Sen var det en annan kille. Jag vet inte vad han hette. Men jag kan ta lite ride i datan där. Så det länge. Det var väldigt, väldigt bra grejer. 9744. Det är snart på 10 000. Ja, det är galet. Det är så galet. Jag vet inte vad vi ska göra. Vi måste hitta på något. Ja, vi måste göra något. Absolut. Men fy fan vad kul alltså. Ja, det är... Sen tänkte inte jag på det här med promenanter hit och dit och hur många hit och dit. Men tydligen så är det... Ja, det är kul är det. Ja, det är väldigt kul. Ja, men det är det ju. Nu ska vi se då. Sortera efter besvarade och obesvarade för vad då? Annars vet jag inte det här. Tommy Persson, 6358. Tack för alla bra videor ni gör, Tommy. Jag svarar där direkt här nu. Tack så jättemycket. Kul att du gillar dem. Nu ska vi se här då. Här är en Rulif 2092. Kul att se meck på de här gamla maskinerna. Det är det som fungerar. Kvaliteten var så mycket bättre förr och det kan jag hålla med om. Där har du anledningen, Alex, varför gamla maskiner är så bra. Okej. Ja. Ja, det är bra. Och då pratar vi om någon röjsåg, RS52, den vi gjorde häromdagen där då. Jag har också en sån trimmer. Men något nyare typ RS62, IR82. Min är från 90-talet tror jag. Pappa köpte den ny på vår lokala järnhandel. Ja. Den har gått och tjänat oss väl i alla år. För 3 år sedan köpte jag hus i Hemby. Tog över
trimmer från morsan. Förra året började den gå dåligt. Jag bytte packningar och membran i förgasaren. Justera även håg- och lågfartsmunstycket och så gick det bra igen. Ja, det är jättebra, kul. Svarar vi han det med. Då ska vi se här. Det är lite norska här också. Jag ser ju vad det står där. Men det är jättekul att Norge följer oss. Toppen Norge. Vi älskar det i Norge och Danmark. Pulse. Tuborg. Här är någon som skriver Lars Strid C7J. God kväll. Tack för en trevlig video. En del skratt blir det. Och så massa hjärtan och lite flin och grejer. Ja, vad kul. Danny Boy 5300. Danny Boy 5300. Vad är det för saxlyft du har? Vad är det vi håller på med? Byte fjäder. Jo, det här är det här är en tysk som heter Stratos. Jag hade såna här på bilverkstaden också. Väldigt bökiga och mäcka med och allting då. Men just till plåtslageri och så är kanonbra då. I och med att man får hela sidan så vidare. Men meningen är att den här liften ska sättas här. Traktorn är egentligen. Och så ska jag krympa ihop den lite till. Och så ska jag ha den till rajdrar och Husqvarna. Så vi slipper att ligga under med knivar varje dag. Och en del jobbiga remmar då. Så den liften ska flyttas i. Sen har jag en nästan ny tvåpilarlift. I god kvalitet då. En sån 50 000 kronors lift. Som ska sättas här. Tänkte vi så fort vi hinner. Men den här liften är lite unik. På grund av att den lyfter så jävla högt va. Det är därför jag har den. Normalt med såna här saxlyftar, du vet, de lyfter ju kanske 1,40, 1,50 eller någonting sånt där va. Men den här lyfter extremt högt. Nu kan jag inte visa för jag kommer krossa taket där. Men den lyfter nästan 2,10, 2,20 någonstans. Den lyfter ända upp hit. Så man kan gå rakt lång gång där. Och det är väldigt ovanligt. Det är det. Men så ser den ut i alla fall. Sen har vi ju Hymo, de här liftarna. Vi har ju en lift där, 2. Vi har 3, vi har en till där bakom, 4. Vi har en lift här också. Till Alex som håller på med maskiner där. Men jag tror alla har rört den upp eller ner eller någonting. Nej, det behövs inte. Så vi har 6 lyftar, det blir en till då, det blir 7 lyftar snart där då. Ja, det är det är jävla gott att ha de här borden för det sparar på kroppen så in i helvete. Hade inte jag varit så där lyftnörd så jag öppnade bilverkstad och allting så hade inte jag jobbat med detta idag. Min kropp hade varit helt slut. Jag har ändå hållit på i 17-18 år med bilar i ett streck va. Och lift är det viktigaste av allting. Jag menar, jag tror att en sån här lift kostar säkert 20 000 ny. Men de finns på Blocket för runt ett par tusenlappar. Lätt att installera. Du kan ha den i garaget. Du kan såga ut och ha den jäms med marken eller vad som helst då. Va? Man kan ju packa på den, man kan jobba med cykel, motorcykel eller vad som helst. Så det är skitbra. Ett gott råd, skaffa en lift. Ska vi se här då. Det var Benny där ja. Vi ska svara han sen vad det är för exakt för lifter. Då ska vi se här. Och här har vi Roger Nilsson, aktiv följare vet jag, 6019. Det är bättre med bladfjädrar fram tycker Jakob. Det är mycket mjukare igång. Härligt Jakob. Och så skrattgubbar. Gott jobbat. Citror är skit att skruva med. Kan hålla med om lite grann. Så där erfordras tålamod. Skånegubben. Bra Roger. Alltid roliga kommentarer. Det gillar vi. Sen är det någon Sixten här. Han nämnde, vi ska se här. Förresten, kolla så röret har flyttat sig
så att rören flyttar sig över ändan och ner en bit. Kommer på efteråt, men det har det inte gjort, Roger. Vi har kollat detta. Eller Sixten. Men du hade en annan bra lösning där. Om det var du som sa det. Vi ska se här vad det står här. Sen har vi Anders Johansson 15. Batteridriven mutterknack kanske kunde varit något. Så slipper du slang. Bra kämpat. Vi har flera mutterknackar. Och jag vet inte varför jag inte använder dem så mycket. Men ren lathet tror jag. Men de är laddade och klara. Men när säsongen bara drar på. När jag har fullt upp liksom 20 maskiner varje dag. Då har jag alltid mutterknack i handen. Alltid 14 husat, alla klippor och allting. Då går det fort. Men det kommer ni få se sen. Sen har vi fått 20 kronor av Snabel A. Asbyrans 1. Tack så jättemycket. Herrejävlar. Alltså, nej, jag har varit helt... Tackar då. Ja, jag ska... Ja, tack så mycket. Kameran och tacka. Tack så himla mycket. Men... Stockholmare. Jag har varit helt så här... Fuck i hell. Men vi har stockholmare som följer oss nu faktiskt. Ja, det hoppas jag. Minst den. Med Stockholm. Jag vet inte vad de heter. Men vad hette han som jag tackade där nu? Jag bläddrar förbi han. Ja, men vad fan. Ja. Sen har vi Max Trina 87. Jag blir riktigt glad över att se era videos och inser hur illa min arbetsplats är. Jag har redan svarat honom där. Det är jättetråkigt om det nu är så allvarligt som man säger då, va? Tycker jag är jättetråkigt. Blir till att byta jobb. Det kanske kan vara ett skämt också, jag vet inte. PS Stiga Multiclip plus 45 som inte driver. Vad kan det vara? Har du någon ny växellåda? Det är mycket möjligt. Jag har en ny begagnad. Jag sparar dem. Det är guldklimpar. Jag sparar alltid de växellådorna. Så jag har ett gäng liggande och jag sa till dig i mejlet att mejla med en bild på den. Vad du har för låda, så kanske vi har en sån till dig. Så sen är det Mikael Vidlund 4871. Hej, i lilla traktorn med saftblandare på taket till salu. Och jag svarar att han också här, men jag tror inte att han är det. Han har precis köpt den till sitt barnbarn som ska köra med den. Men hans barnbarn växer ju också, så han kanske växer ur den snart. Och så, då kanske den är till salu. Men jag kommer fråga han när han kommer. Så, och jag har gjort en markering på det där. Mikael, så du vet det. Bra. Här är en till. Lars Rolfsson 6699. Denna kanalen är ett genidrag. Väljer gräsklipparmannen före vilken tv-skit som helst. Till våren ska jag ta tag i servicen på stilmotsågen som var ärvt av far. Ni sprider kunskap och glädje. Tack så jättemycket, Lars. Ja, supertack alltså. Ja, det är roligt. Roliga kommentarer också. Jag har svarat han där också faktiskt. Sen är det någon norrman här från Norge. Väldigt nyttiga filmer. Lärer mycket om motorsag. God kväll från Norge. God kväll. Så är det där. Och vad heter han då? Tore heter han. Tore Mardalen 7341 heter han, den här killen. Men det är en kommentar jag letar efter här. Jag hittar inte den alltså. Jo, här är det. Per-Olof Joberg 914. Lyssna nu, Alex. Jaha. Fan, har du lust eller? Nej, fan, massan är knas. Det är varmt. Ja, det är varmt som fan. Jag håller med. Ja, det är fan jävligt varmt. Det är gött att slippa de här snart. Snart åker kepsen på. Ja. Lyssna här nu. Det är en väldigt intressant fråga det här. Per-Olof Joberg. Jag vet inte om jag uttalar rätt. 914. Han skriver så här. Hej. Kom ihåg att säga till när man förvarar en röjsåg att den ska hänga med vinkelväxeln neråt. Annars rinner fettet ner i röret och vinkelväxeln blir torr. En kanonkanal, ni är bäst. Jag har svarat han också. Jag tycker det var
en bland de intressantaste frågorna faktiskt jag har fått på ett bra tag. För det ligger någonting i vad han säger. Jag är inte världsbäst på detta. Det finns ingen som är världsbäst. Vi får nya maskiner varje dag. Jag har aldrig sett sådana här maskiner. Vissa maskiner. Det är nya erfarenheter, grejer varje dag. Man gör tabbar, man gör bort sig. Man vet inte hur det sitter. Men man ändå försöker att lösa det. Man löser alltid problemet. Men den frågan var bra. Här har vi en trimmer som hänger uppe. Och där har vi en trimmer till. Den är det ingen vinkelfett. Det är inget fett i den. Men den är det fett i och den är det fett i. Det är ganska... Alltså han har ju en jättebra poäng i detta. Ofta så... Vi har ju tagit isär så mycket vinkelfett. Ofta om det är fullt med fett i. Så kan det ta sig om det är lite Jag får pausa där. Vi var tvungna att avbryta där. Men det här med angående vinkelväxel där som man pratar om. Helt rätt. Tänk på detta nu, för jag har inte tänkt på det. Jag har ändå hållit på så många år med detta och inte ens tänkt på den tanken. Du ser vad man missar grejer. Jag kommer aldrig hänga dem åt det hållet längre. För det ligger lite i vad han säger. Häng inte upp kvinnorna så här. Utan vinkelväxel ska vara neråt. Annars är det risk att oljan kryper. Är det den är ju så pass ganska hård den oljan. Ja, jag vet inte fan om vi ska göra ett test någon gång och verkligen kolla. Men för säkerhets skull, häng dem inte åt det hållet. Häng vinkelväxeln neråt. Då blir det jättebra. Jättebra fråga. Jättebra. Vi ser här om vi har något mer här då. Hampus Konradsson 8264. Slå vad med lunch. Då borde förloraren välja att betala. Så salladsbuffé vore ju smart i detta läge. Skämt åsido. Fortsätt med det ni gör. Åh, det är gud. Du hör att han vill att du ska käka sallad. Ja. 36 kilo och äter sallad. Ja, det är bra. 36 kilo. Du är skön. Rickard Nilsson 7403. När kommer fortsättningen av den stora, dyra robotgräsklipparen Husqvarna? Nu sänds ju denna. Nu har ju den här nu sänds ju det här lördag. Jag tror du redan har sett den videon. För jag hoppas att vi släppte den i torsdags eller fredags. Så är det. Max WE 6 bra jobbat gubbar. Och så en jävla massa tecken och grejer. Tack så jättemycket. Här är en till. Anders Berg 9026. Biltema PTFE spray underlättar av montering av motsträviga gummidetaljer, och den ska vi prova den grejen där. Så vi tackar för det tipset. Här är också en bra grej. Henry Lindgren Bertil 8 Urban. Gå vidare. Tips hur ni ska mäcka under huven. Sätt en kamera på motorhuven på något vis och låt den hänga där. Då ser man ovanför bra. Och det var ju bra tips. Jag tänker när vi ska ta in Nissan-bilen och riva toppen och det på den. Kampkedjor och skit. Då är det ju jävligt bra att ha en kamera där. Ja, det är klart. Eller så kan man göra så här. I och med att du bara väger 36 kilo på Stockholm, så kan du ligga på taket. Så kan du hålla kameran så. Funkar det? Ja, det funkar skitbra. Ja. Så något av det blir det. Då kan jag till och med binda fast det där uppe. Nu tar vi lugnt. Här är en till här då. Jag har tackat för tipset här. Hans Georg Andersson 3626. Man tror att kopparpasta är bra till löpare bromsbelägg, men ej. Grus och sand gör att beläggen fastnar. Undvik detta på rörliga bromsgrejer.
Och ja, jag förstår tanken vad jag menar. Men jag har haft kopparpasta i snart 30 år, kanske 35 år. När vi har jobbat med bilar och vi har haft det under alla år och jag har aldrig råkat ut för någon gång att vi har fått sand och grejer. Men jag förstår det. Om det kommer upp sand eller någonting så kommer det ju komma det, va? Det är helt klart. Men det finns ju andra paster och grejer. Det finns ju, ja. Men jag förstår din tanke. Men jag kommer definitivt inte sluta med det i alla fall. Men jag förstår vad du menar, Hans. Det är jättebra fråga. Eller fråga där. Nu ska vi se här. Sen har vi Mikael Sindre. Bra video igen som vanligt. Vad har du skärmarna till som sitter ovanför arbetsbänken? Ha en riktigt fin kväll. Med vänliga hälsningar. Stockholms-Micke, där är han. Där är Det är din polare. Ja, garanterat. Ja, det är Micke och jag, vet du. Ja, han gillar vi. Ja. Jo, de här skärmarna. Jag har svarat han där också. Innan Alex började med robotar, jag har ändå lärt upp där nu, vad är det, 1 år ungefär, va? Ja, 2 år. 2 år. 2 år. Då hade vi laddstationer här på denna väggen. Vi är inte klara på långa vägar. Det är huller om buller. Vi har en lift där borta. Där ska vi hålla på bara med kersemaskin och motsågar. Och då kommer jag ha mina verktyg där, kerse och motsågar. Här är lite blandat nu, men det ska inte se ut så här. Men det här är touchknappar. Ja, jag vet inte. Varför startar de inte ens? Ja, det gör de nu. Det här hade vi när vi uppdaterade honderna innan. Då hade vi alltid 2 honder där och så uppdaterade vi 2 honder samtidigt. I och med att det var så mycket under vinterförvaringen. Det är därför de datorerna hänger där. Men vi hinner inte med detta, va? Och montera upp dem igen, eller? Nej, alltså hålla på med det här. Alltså, de är så jävla sega. Du ser ju, den startar ju knappt. Det här är ju... Är det någon som vill ha dem? Välkommen, kom ner och hämta dem. Ni får dem. Eller? Oj, det var väldigt generöst, men absolut. Ja, det behöver de inte. Vill du ha dem, eller? Nej, jag ska inte ha dem. Nej. Det är touchskärmar. Man kanske kan ha dem i barnens sovrum eller något. Eller om man ska hitta på något annat. Det är gamla kassaapparater egentligen som har varit en kassa, va? Men det är ju datorer inbyggda i här, verkar är det, va? Ja, men kan man säga. Det är som en Mac, kan man säga. Ja. Macbook är liknande. Så är det någon som vill ha dem så kom ner så snabbt som möjligt och hämta dem. Jag paxar inte undan dem, utan den som kommer ner först får ta dem. Skruva ner dem. Men så ser de ut i alla fall. Och det kan ju... Ja. Det kan ju vara lite roligt. Eller ringa oss så lägger vi undan dem så får ni dem. Så. Det var det. Jag ska ha en stor bänk där med alla skruvdragare och grejer. Det ska inte ligga på bänken och grejerna. Sen gjorde jag ordning till Alex här. För ett tag sedan. För här har vi laddning då. Här uppe har vi laddning. Så här är olika då. Det är ju 4000 ny Honda. 2500 Honda. Stiga, Husqvarna och så vidare. Så det har vi gjort så här då. Att vi har hängt allting här. Så lätt för han att bara koppla på när man ska ladda då, va? Så blir det bra, vet du. Det blir jävligt bra. Ja, det blir bra. Här är en lång här också. Jag vet inte. Det är till stiga där. Ja. Här har jag fått in en kompressor som inte går som har skurit. En klipp och kom in igår kväll där, va? Ja. Så jävla massa handgräsklippar där så ska jag göra att man ska välja. Så är det. Vi ska se här. Ska se. Magnus Hansson 7245. Bra vlogg. Vlogg, vad är det för något? Vlogg, alltså det är som du gör nu typ. Ja, vlogga. Ja. jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Vad för kompressor har ni? Den hörs inte, med vänliga hälsningar Magnus. Jo, men när vi redigerar filmerna så tar vi bort bakgrundsbrus och grejer. Det är därför ni inte hör den. Men den låter, gör den. Men den är tyst, den är ganska tyst. Nu kan jag visa snabbt här.
Där står den. Är du Alex? Ja, precis. Nej, jag bara tvärs. Den ska slängas. Där står den. Så ser den ut. Och jag tror att det är 150 liter. Jag är jättenöjd med den. Jag har haft den snart i 10 år utan några problem överhuvudtaget. Den heter Reno. 150 liters. Vi har arbetstryck 15 bar. Jag vill ha de där extra kilorna till mutterdraget, knackarna och detta, så jag vet att jag får väcka alla grejer. Och det är bra, då blir det bra luftflöde också när du gör rent robotarna. Så vi har bra tryck i grejerna. Va? Jo, men precis. En sån kompressor ligger ungefär på runt 30 000 ungefär. Är det någon som är intresserad av bra kvalitetsgrejer från Italien så finns det en sida som heter Gelins, GK Gelins. Gå in och titta där, de har mycket verkstadsutrustning. Vi handlar otroligt mycket där. Så är det. Då ska vi se här. Inge flytt 4978. Sicket gott gäng ni är. Jakob växer för varje film. Kul att höra. Och här är en Tobias Fransson 3381. Hälften av oss på jobbet har Ingersoll Rand 2235. Riktigt bra maskin. Nu pratar vi om lufttrycksmaskiner då, va? Right. Men jag tycker inte man kan få någon känsla när man ska dra åt saker typ som hjulskruvar och hjulmuttrar och så. Och det märks när en bil har varit inne på hjulskifte och när man har kört när det har körts med det Ingersoll Rand-maskinerna. Bultarna sitter som FAN, men köpte en sån begagnad på Tradera som kan ha hemma i garaget. När man stöter på någon jobbig bult eller mutter. Men jag kan hålla med dig om att man måste, de här maskinerna är starka som satan och man måste jobba med dem varje dag om man ska få in den här känslan. Jag känner att jag har tappat det lite nu efter... Men när vi hade bilverkstad så körde vi det här varje dag. Alltså flera timmar om dagen med mutterknack. Och då fick man in den här känslan då, va. Därför har jag lite... Jag har IR-maskiner lite mindre till alla åkare och allting. Jag har flera stycken som är lite snällare i knacket då, va. Bland annat de här som jag är supernöjda med då. Här har jag en maskin till som jag älskar. Den här. Den. Så ser de ut då, va. De är toppen. Här har jag en sån till förresten. Det är bra att ha i bägge händer ibland. Nej. Nej, men de är jättebra. Och så det här med batteriknapp, det är ju inne i tiden också. Förr var det ju skit med knappmaskinerna, men idag är de ju riktigt, riktigt bra, va. Så är det. Lasse Ledin 1705. Trevliga rullar. Men skulle du inte ha ett dragskåp och köra in mesta och tryckluft eller en sug ovanför AB-bänken, en av de bästa kanalerna. Tusen tack. Vi har ett ventilationssystem som är helt nytt i stort sett. Vi hade det i verkstad inne på Fjärr- och Lantmanna och det är flångnytt och det är jävla massa spiror och trattar åt höger och vänster. Så det ska vi installera här när vi bara får tid. Och då kommer det bli punktutsuger, alltså på varje bänk hit och dit. Alex, du får inget där borta, du kanske får något annat. Vi avbryter det där lite. Ja, vi var tvungna att bryta det. Nu ska vi se här. Pekka 0306, kunglig film, mycket bra och ni är verkligen så himla roliga. Bästa kanalen. Tack för det, Pekka. Nu ringer den här. Hej du. Ja. Nej, jag håller på här. Du, kan jag ringa upp dig alldeles strax? Eller så får du komma ner och tänkte vi ska fortsätta med videon där om du vill. Ja, bra, hej. Nu försöker jag göra färdigt den huskanan idag där. Ja, det går. Right. Så, nu ska vi se här. Inger. UQ
WQ. Verkligen rolig video. Fortsätt med dessa också. Tack så jättemycket Inger. Då ska vi se här. Johansson Urban 6097. Kul att ni satte rötången runt korvstången på stötdämparen. Ja, det var kul. Jättekul. Vi hade inget alternativ. Den mötte satt så in i helvete. Och man ska inte sätta rötången på stötdämparen. Men vi satte den så pass långt upp så den kommer aldrig nå ner till packboxen och förstöra den där. Så det var safe. Så ska du hålla emot så håll det så långt upp som möjligt. Så lugnt. Men det var kul att du kommenterade. Det gillar vi. Mikael Widlund 4871. Hallå Nicke. Vilket är roligast att skruva med? Bil eller maskiner? Och då tror han menar maskiner, trädgårdsmaskiner. Och jag tycker maskiner. Inte bil. Jag är så trött på bilar. Så det är inte klokt. Men måste jag mecka med bil så gör jag det. Men annars helst inte. Så är det. Så alla dagar i veckan som har skrivit till dig Mikael så är det trädgårdsmaskiner jag tycker är roligast. Här har vi en John Svensson IV7RY. Bästa kanalen och så lite fyrverkerier och ett hjärta. När ska vi se redigeraren mecka? När ska vi få se redigeraren mecka? Det blir Rebecka då. Den tycker jag var bra. Den är jättebra den frågan. Och jag skrev till henne, bra fråga. Jag kommer se till att det blir snart något riktigt oljigt, smutsigt. Det kommer. Jag gjorde ju den med neonar för att det är ett krav. Kan ni tittare nästa vecka, kan ni tittare säga det att vi vill se Rebecka mecka? Vi vill se Rebecka mecka. Så blir hon tvungen att göra det. Det räcker inte med att en säger det. Vi måste ha fler som säger det. Så kom igen nu. Säg till, nu är det lördag när ni ser den här filmen. För fan, skriv det. Vi vill se Rebecka mecka. Är det många som skriver det? Kanske jättemånga som skriver det. Då har hon inget alternativ att dra sig ur. Då måste hon göra det. För våran kanals skull. Så kom igen nu. Vi vill se Rebecka mecka. Okej? Okay? Hon kommer klippa bort det. Jävlar. Helvete ja. Hur gör vi det? Jag vet inte. Fy fan. Ja, vi får... hon får inte göra det. Hon får inte klippa bort det. Nej. Nej, då blir jag förbannad på riktigt. Då ska vi se här. Här har vi en till. Snabbla LGT8462. Hej. Låt inte bromsoket, han skriver oket, låt inte bromsoket hänga i slanget. Bra tips. Och det är jättebra. Jag låter aldrig dem hänga heller. En liten kort stund gör ingenting. Men det ska inte hänga. Jag stoppade undan det ovanför länkarmen där. Och sen hängde det en liten stund. Men bra tips i alla fall. Låt inte bromsoken hänga i slangarna. Bind upp det med något snöre. Peta in det bakom länkarmen eller någonting sånt där. Bra tips. Sen har vi Kenneth Gistoft 7203, jag vet inte om jag sa rätt. Dansk här med stuga i Småland och nöjd ägare om 445 Trio Break. Gott att du tycker om vårat öl och vår korv, tror han ska skriva där. Du är alltid välkommen, det tackar vi för och älskar eran öl och korv. Dansk pulse, har du smakat på det eller? Nej. Skojar du eller? Nej. Har du aldrig varit i Danmark? Jo, men nej. Jag har inte... Har du inte smakat på den? Nej, det har jag inte gjort. Ja, men allvarligt. Ja, sorry. Du, så fort det blir, vi får en dag ledig så tar vi färjan över. All right. Ja, då filmar vi det. Så ska du få äta på 2 korvar där. I Fredrikshamn där. All right. Det låter spännande. 2 röda med mycket remouladsås, senap. Deras senap är så jävla god. All right. Och så ett par pilsner på det. Ja, det låter ju gott. Och så tar man en till sen och så en till. 3 sådana käkar man. Ja, det vet jag fan. Ja, och sen åker vi hem igen. Jag kommer nog inte komma, men... Ja, det gör vi. Det måste vi göra. Har du inte smakat på det så måste vi göra det. All right. Och det är kul om någon kan följa med. Kanske någon av våra tittare som vill följa med över till Danmark. Ja, det har varit läckert. Då kan vi bjuda dem på korv också. Det var kanon. Nu ska vi se här. Mattias Englund 7450. När du inte orkar skruva mer hoppas jag på att du
bli lärare så den här kunskapen får leva kvar. Det var ju snällt tack. Tack. Snällt sagt. Sen är det någon mer. Håkan Arvidsson 5898. Du är en riktigt god gubbe. Det gillar vi. Fast det skulle egentligen stått god kille. Men ja, det funkar. Det gör det. Det funkar. Sen har vi Stefan Rosenqvist 1374. Tror du behöver en pannlampa och så lite skrattgubbe. Och det var det jobbet när jag höll på med den jävla tanken där. Men det här, jag såg ingenting ner till gasvajern där. Ja. Och jag har ju massa pannlampor, men jag har ju valt att ta bort dem för de bländar ju så in i helsike i huset. Men det skulle jag faktiskt behövt det, så du har helt rätt Stefan. Helt rätt. Här är en timme i Sixten. Nu kommer den jag väntar på där. Sixten Johansson C1X. Kapa röret 2 cm och sätt ihop det med klingan så fungerar det nog. Tack för en bra video. Jag har gjort detta tidigare. Han har en liten poäng i det. Och det är ju den här röjsågen RS52 som inte snurrar i vinkelväxeln. Och då kan man göra så här att man kapar röret en sån här bit och så skickar vi på den igen. Och då får den nytt material i vinkelväxeln. Förstår du vad jag menar? Det är inte utslitet där. Ja, okay. Så det är en bra tanke och jag vet att jag har gjort det flera gånger tidigare. Jag tänkte inte på det överhuvudtaget, men det ska vi fan göra. Vi koppar det röret en bit där och så slänger vi upp skiten igen och så kollar vi om det fungerar. Det kan vara bra. Ja, nej men jag tror att vi nöjer oss så länge. Vi fortsätter med den här. Där ska monteras grejer. Här ser det riktigt bra ut. Jag kollade här. Jag såg. Det finns ingen stockknapp här, vet du. Det är det som oroar mig lite grann. Det finns ingen stockknapp, va? Du vet den, om du jordar den, om du sätter, vet du vad jorda är? Ja. Ja, om du sätter den mot där så kommer maskinen förmodligen dö, va? Yes. Den går till tändspolen då, så jordas den så dör den. Så därför måste vi måste ha en brytare till detta. Så vi kan stänga av skiten, va? Hänger du med? Jag tittar lite hur... Den här knappen har du enbart till choken. Så när du drar ner den så aktiverar du choken och så får du dra upp den lite när den blir... Men jag såg oss titta på den och hitta den här. Kolla här. Jag hittade en bild här. Där sitter den där, ser du det? Ja, den var lite speciell. Ja, och där står det on och off. Så jag hade inga sådana knappar, men jag har beställt exakt en likadan knapp. Så jag får nog göra så att jag får sätta den knappen här. En likadan där. Men jag tror att jag sett det på flera sågar där, va? Så jag får nästan kolla detta på om jag hittar fler. Där är en till. Där är en till med knappen där. Vad fan, är det inget hål i denna då för? Det tycker du är konstigt, eller? Ja, men det här då? Vad är det då? Ja, det har inte med det att göra. Nej. Så jag tänkte om det var bara en liten annan modell bara. Ja. En annan knapp liksom. Ja, men där är en knapp. Där är en knapp. Här är en 08 också. Där är också en knapp. Ja, men här har du något som du kan dra upp och ner då. Nej, men det var ju choken. Lyssna du på vad jag säger? Ja, just det. Det var choken, ja. Just det. Alldeles för fan. Jag sa ju på tåget. Nej, det blir nog det att det blir en knapp där. Och så får vi göra ordning den kabeln där. Och så blir den får vi jorda den. Så det blir ju en knapp som har jord i sig, om man säger så. Med ett stift bara i då, inte 2 stift. För då måste vi jorda den. Nu köper lite. Här var du köper Alex. Ja, förlåt. Nymodad lock. Oj, Fina fräschar. Det är till luftfiltret. Det är till tanklocket. Och jag har lagt lite fett där också. Så fint. Så fint, va? Ja, det är så läckert. Titta, nu går du igång, vet du. Ja, alltså Nu. nu... Börja. Nej, jag hade ju liksom bara... Men nu ser man ju helheten, om man ska säga. Ja. Lite mer. Ja. Ja, det är så jävla snyggt alltså. Vet du vad jag kom på? Nej. Den här killen. Klas eller Niklas heter han förresten. Som den bringar. All right. Jag vet inte om han tittar på de här filmerna. Det är mycket möjligt han gör. Jag tror att han gör det. Jag vet inte. Men
tänk om man inte vill ha gjort det här nu. Då ligger vi ju risigt till, va? Ja, det blir jobbigt. Det enda han ville ha, det var ju att han ville starta den. Ingenting annat. Han ville bara starta den. Och... Ja. Vad fan är hans lapp? Ja, jag vet inte riktigt hur vi ska Nej, utan... komma undan då. Han lämnade in maskinen och frågade och ärvt den från sin farfar. Ja, precis. Det kommer då, va? Ja. Och så ville han ju att vi frågade om vi kunde få igång den. Jag kan betala max 1500 spänn, sa han. Ja. Det är vad han kan lägga på sågen. Och det var ju då jag drog igång den och bara brinna. Och, Ja, just det. men så om man inte tittar på detta, vi kanske får världens jävla utskällning. Han kanske ville ha den original, förstår du, medan den var. Jo, Det kanske. vet vi inte, va? Då ligger vi risigt till, kan jag säga. Nej, du gör det. Nej, det var ju för fan du. Jag Din idé det här. Ja. Min idé. Ja, då ligger vi ju jävligt risigt till, va? Ja, alltså det blir... Förlåt detta nu måste vi på med de här grejerna. Pinnbultar. Rostfria. Muttrar. Jag bara sätter fatt allt på lösen här nu så jag vet att jag har allting. Får plocka isär allting här sen. Så. Ser bra ut, va? Ja. Jag var tvungen att måla igen här för jag målar om 8 där lite grann. Så den är lite blöt där nu så vi får ta det försiktigt där. Så. Jag har gjort ordning för gasen. Jag kollade silen och allting här och såg bra ut. Jag har inte öppnat locket. Jag kommer inte göra det heller. Tyvärr. Jag är för feg. För att jag känner att om nu det är så att ett membran går sönder där eller händer någonting, då är vi körda, va? Är du med? Ja, precis. Och det... Så jag har haft ut alla munstycken och jag har bara skruvat i dem för skojs skull heller, liksom. De vill jag inte måla, va? Sen har du tomgångsskruven sitter ju där då. Nu sitter ju den för gasen här. Så. Varför sätter jag den upp och ner på, Alex? Ja, jag menar. Nej. Det är inte bra, va? Nej, jag säger det till dig. Mm. Får ju lyssna på vad jag säger. Ja. Då vill jag ha 2 brickor. Men den ser ju så jävla bra ut. Alltså det är helt galet. Mm. Två muttrar. Alltså det är ju så jävla trångt där, va? Han också. Och trångt. Jag ska skruva dit där. Skulle varit Frida skulle varit här, vet du. Hon hade pillat dit det här, vet du. Det här var inte bra. Men jag ska inte skruva fast den än förresten. Jag låter den ligga där så länge. Lite kul faktiskt att förgasarna ser ut så här. Maffiga, eller hur? Ja, jo. Dagens förgasare har du ju här. Oj. Det är lite skillnader. Lite kanske. Eller? Oh shit alltså. Ja. Kul att se. Utvecklingen går framåt. Eller bakåt i alla fall kanske. Ja. Den kabeln ska vi göra ordning där. Och så satte jag på en ny tändnat där också då, va? Men den kabeln vill jag gärna isolera. Göra någonting med den. Men den har bara klämts där. Det är ingen skada på den där. Ser jag. Vi låter den vara där så länge. Originalkabeln. Och så får vi helt enkelt byta ut den kabelskon där. Får vi göra. Ja. Mm. Det här ska ju gå till kåpan här sen. All right. Mm.
Vi kanske kan... Ja, vi får se hur vi gör det. Okej? Kommer vi så mycket längre nu? Vi gör inte det, va? Vi saknar ju tankklockor, det nya. Vi saknar ju svärdet. Eller kedjan. Se om Oregon kan hjälpa oss att lösa det. Handtaget kan vi inte sätta på, för det sitter ju här uppe. Det får vi sätta på efter vi har satt på kedjan och allting där. Vad fan var det som lät? Så Ja, inte vi kommer så Det mycket blåser som fan. Så om denna videon är slut nu, så lördagsfilmer. Jag tror vi har ganska mycket material på den, va? Ja, det har vi. Då är det ju bara en film kvar. Och det är ju uppstart då, av maskinen. Ja. Ja. Så allt är i stort sett färdigt. Eller? Jo, det är ju bara de där svärdet och det som vi väntar på, som sagt. Ja. Sen är det good to go. Ja. Och sen skulle vi ju be till allt och alla att han blir nöjd över detta. Och inte besviken. Nej. Så att han kanske får nu det fick jag lite ångest där nästan. Ja, tänk om man säger, vad fan har ni gjort? Ja, men precis. Han kanske hade helt andra visioner på den. Ja. Och då hoppas jag att vi levde upp till om någonting. Och då får vi ju bara säga det. Fan, förlåt. Det var inte meningen. Eller? Olsen är duktig på att måla. Vi gör så att du skyller på han. Och det gör vi. Så, problemet löst. Ja, Perfekt. Nu har vi två bultar där. Det ska vara en riktig kortis där också. Det har vi där. Den ska vara här uppe. Sen vet inte jag om det ska vara en kåpa där, men jag har kollat på de flesta modellerna och de har ingen... De har ingen kåpa där. Men det ser ut som det ska vara någonting där, men det kanske inte ska. Eller vad tror du? Jag har faktiskt ingen aning om jag ska vara riktigt ärlig. Nej. Jag till och med måla den lilla knoppen där. Svart där. Jesus. Du har inte glömt en enda detalj du. Ja, vad fan inte gjort, kan jag säga det. Nej. Den ska vi i här nu då. Jag hoppas jag tog den sist, gjorde jag, va? Och så ska den låsningen i där. Inte för nära nu så jag tappar den där. Aj. Ser fint ut, va? Japp. Då har vi det klapp där. Fan, nu börjar vi närma oss, vet du. Ja, kan man säga. Segelspännan ska vi också göra ordning. Den ligger under koppan där sen. Det tar vi när vi sätter på svärdet. Den är lite sned där, så jag ska försöka rikta den försiktigt här. Den har vi kvar. Sen har vi där är luftfiltret. Vi har kvar. Vi har den här knappen här. Som ska sitta under kåpan där. Den får vi göra rätt där. Ska vi se här. Olse, kolla nu här vad jag målar. Kolla här. Har du sett det? Det är bra. Ja, det ser bra. Ja. Så här målar jag här med. Ja. Där. Jättebra. Ja. Jag får tycka jag är bra. Jag är målexpert. Ja, men Det är jag. Eller? ja, då känns det liksom att det är bekräftat att det är bra. Så att du vet att du kan lita på när jag säger att det ser bra ut. Jag har frågat dig så har du fått bara alls. Det bra. Ja, men jag tycker det ser skitbra ut. Men nu har det bekräftat. Det är det jag menar liksom. Du tar det lite mer seriöst om det kommer från någon annan än mig. Det är tyst nu. Nej. Nu tappar jag ner fjädern i styckena. Nej. Jag tror att jag blir alltså. Varför du snurrar dig? Ja, men det är som vanligt. En annan super, va?
Gud. Alltså jag åter tar det lugnt med den där fjärden. Nu ska vi se här. Slitytorna är ju där märker jag. Så de har ju gått här uppe. Så. Fan mot imorgon jag fick nu. Att han kanske blir förbannad nu den här killen. Alltså det finns en liten risk att det blir så. Så jag vet inte. Nej, han var väldigt trevlig den killen. Ja, jo. Var trevliga. Jag tror inte han kan bli förbannad. Men han får bli förbannad på dig i så fall. Vad säger du? Nu ska vi se här. Så. Och så är den fjädern gått då. Den har ju varit itryck från det hållet. Kommer du ihåg det? Den gick ju knappt på röran här vet du. Jag pillade ju aldrig på den. Ja? Jag pillade ju aldrig på den. Jag sa till dig, kommer du ihåg det? Ja, men hur ska jag veta om det gick att röra på den eller inte? Jag rörde inte den. Filmade. Ja, jag kommer inte ihåg. Nej, nu Alex. Ja, så Nu lägger det gå. Jag kommer ju göra så jag kommer lägga lite fett där. Lite grann. Och det blir så jävla mycket helt plötsligt då. Akta. Helvete. Så. Är det bra? Det ser bra ut i alla fall. Mm. Kan vi prova att röra knappen här då? Ja, men nu glider den ju rätt bra faktiskt. Vad fan gjorde du nu? Vad Det ska är märke i den nu Alex. Tryckte du ner den samtidigt eller? Nej, jag bara drog den upp och ner. Jävla Alex. Ja, fint. Nöt inte ut den där nu. Så. Då är den... Nej, fan vi har den kvar också ju. Den... Vi satte den här rackaren då. Vad ska vi ha för färg på den? Jag ska se om vi har originalfärgen där. Om jag gör så här nu. Det verkar lite krökt i slaget där. Om jag lägger den så nu. Och så. Kommer du ihåg det nu? Att det var så. Ja. Ja. Du får passa dig lite. Ja. Du får nästan skrapa väck den här lite, du vet det här röda, vet du, jag vill ha väck det va? Skrapa väck försiktigt där. Det kommer ju ganska lätt, ser du det? Ja. Ja. Du, vi hade ju en annan kille som frågade, jag kommer inte ihåg vad han hette nu, men det är ju lika bra att ta det nu medan vi håller på. Och det var ju lite, hur hamnar vi här och hur hamnar jag här och lite sådana grejer. Ja. Eller ska vi ta det i en annan video, för det kan ju bli ganska... Jo, men jag tror att det är bättre om vi tar det så att... Ja, men, så att det blir tydligt om man säger så. Vi kan ha det i beskrivningen. Bakgrund, Alex och Nicke eller någonting. Ja, så vi tar lite nu då? Nej, jag tror att vi kan avvakta. Okej, det gör vi. Ja. Men vi kommer att tänka på det, du som kommenterade där. Ja, vi gör vad finner. Så att, För det är rätt... Det är ju rätt intressant med folk. Hur man... Ja. hur man träffas och... Jag har ju inte bara varit i det här landet. Jag har ju varit i ett annat land också och bott där och jobbat där. Visste du det eller? nej, inte att du hade bott i ett annat land. Ja. Nej, du ser. Jo. Ja, där ser man. Nästan i 2 år. Men din svenska är ju väldigt bra. Ja, jag nog. Det där det var under tiden jag körde motocross. Då flyttade jag till en kompis. Jo då. I ett annat land.
Fan, ska behövs lite stålull eller någonting, vet du. Ja, det här är jag inte nöjd med, vet du. Jag tar våtslipapper, ja. Det är bra. Våtslipapper och så några växlar och några tag här. Det är jättebra. Jag tror vi bryter lite där, så får jag hålla på och putsa lite på den här biten här. Nej, det gick ju fan inte att göra ordning. Det är ju inbränt i plasten, så vi gör så här. I och med att den var målad röd, så då vi målar den röd gör vi. Så smälter den in i koppan där, som du sa, Alex. Ja. Så vi har grundat den nu, så den får stå och fläkta lite där. Så vi återkommer alldeles strax. Staget målar i silver också förresten. Så vet vi det. Ja, just det. Var det så eller så? Nej, Ja, så okej. Ja. Vi kommer tillbaka, hej. Sortera inte filmerna när vi satte på dem. Det tog en kvart att sätta på dem. Ja, 10 gånger till den här jävla muttern är, vet du. I och med att det är rostigt kunde du inte ta magneten då. Ja, nej, just Du det. fick ju plocka ner för oss varje dag. Ja, nej, det var väldigt knepigt. Det var inte knepigt. Ja, Det var en dum konstruktion, va? Jo. Men det ska ju inte vara sådana. Nej. Jag kollade extra på den här kabeln som jag trodde hade bränt där. Den var inte bränd, den var klämd var den. Men jag tror inte att det är någon fara. Alls där. Då så. Ja. Jävligt försiktigt, så måste jag göra sönder någonting här. Jag tänkte att måla den ett par gånger i och med att man håller tummen där mycket, va. Så. Jag knäcker den jävla stål där ute. Där sitter stenhårt. Där sitter stenhårt. Nu får gasen på plats. Äntligen. Äntligen. Då är det den kabeln. Den ska vi greja till där. Och vi har brytande det först. Den kommer inte förrän vi... Jag ska ta en... Ring Andreas nu. Jag ska se om jag fått någon kontor till det. Är du på jobbet? Ja. Du, det ligger ju lite lite grejer i valkorgen på kramp där. Jag har en brytare som är lite panik. Men när kan vi få de grejerna? Ja, okej, vad bra. Men ni hade inte kanske så mycket grejer i valkorgen där, eller? Nej, har du någonting du kan slänga i, eller? Jag får kolla ut lite på Ja. Ja, gör det. Jättebra. Tack. Toppen. Hej. Ja, det här är ju liv och död, va? Det är det att man måste komma upp i fraktavgifter och grejer på ett par tusen spänn. Och den brytaren kostar 100 spänn, va? Ja.
Så nu får de väl slänga lite ytterligare grejer där så vi kommer upp i det. Så vi får hem de här grejerna snabbt va. Nu stödde du mig, vad var vi? Förgasaren var påsatt, sa du? Ja, just det. Ja. Just det, så var det. Slutmålat, går målat den 500 eller någonting. Nu får det vara bra här. Så blir den vattnet klar. Så. Här är ju någon luftning. Det ska nog bara vara en liten stumpslang där kan jag tänka mig. Jag vet inte om den ska gå upp där eller vad fan. Jag vet inte. Vi får se om vi hittar någon bild på det. Sen har vi genomföringen på tändhatten. Jag vet inte om den ska komma ut där för det. Men du har ju en. Den ska sitta där då va? Hänger du med? Ja. Så, och så blir tändhatten så då smack. Så vet vi det. Vi kan inte göra så mycket mer förrän vi har brytaren va? All right. Så hoppas jag... ingen kriser. Tjena. Du har inte hört någonting om Oregon eller kedjan eller? Och du har inte hört någonting om kedjan på Oregon eller? Det är farfarsidan där. Någonting. Nej, okej. Det lät ju på honom att det ska... Ja. Nej, okej. Ja, men det vet vi. Då avvaktar vi lite där. Jag hör av mig om bilen om en stund där. Ja, hej. Så, det ser jag oroar mig för lite där. Vad fan är svärdet då? Vad fan gör vi med svärdet? Nu är ju allting klart här va? Den här staget är ju klart. Vi väntar på att den ska torka. Vi förväntar någon halvtimme eller timme eller någonting. Svärdet var det är ju fan helt uppfattat. Alex, har du inte tagit upp det? Jag visste inte ens att det var där. Det var inte så bra. Inte jag heller. Men det kanske inte gör någonting. Nu är det riktigt rent i alla fall. Det är ingen fara. De här sitter ju fast, känner jag. Så in i Frågan är bara vad fan vi gör här. Vi kanske ska byta ut i svärdet då. Ska man göra det? Jag vet inte. Man kanske inte kan göra så mycket schysst med grejer med den. Med färgmässigt eller något. Jo, det här ska målas. Jag har ingen aning vilken färg. Det ska målas och smörjas in. Det är ingen fara det här. Ja, okej. Vad gnäller du för? Nej, jag gnäller ingenstans. Jag bara undrar hur man ska gå tillväga med det. Det kommer lösa sig. Ja, okej. Det vet du. Jo, på ett eller annat sätt så brukar det lösa sig. Men... Låt mig bara kolla här. Vad är det för färg på dem? Här är ett som är svart. Eller? Ja, det ser ju väldigt likt ut. Ser du på den kåpan där? Att det sitter en nitad, ser du det? En nitad stil där. Det har ju inte vi på våran. Nej. Det är ju riktigt va? Ja. Där är det också svart. Det är väl något svart. Där är det också svart. Det är svart på alla de 08 där. Ja. 3,2 hästar. Slålängd 34. Cylinder 44. Tändsystem. Brytare. Har ingen brytare. Jättekonstigt. Vad fan är det? Har det varit någon brytare där eller? Vad fan är det för något? Jag väntar lite här nu. Vad är det här? Klicka på kontroll. Och så Vänta. scrolla uppåt nu. Ja. Vad fan gjorde du nu?
Du får dra den lite. Du, vänta lite, där är någon luftning till backventil. Det måste vara backventil här uppe. Vad fan är det? Ja, okej. Men här sitter ju ingen brytare på den heller. Ja, det är ingen idé vi står och köttar här. Vi får helt enkelt... där är ingen brytare heller på den. Inte på den heller. Jag hänger i... Ja, jag fattar ingenting. Men... ja, vi återkommer. Okej? Vad gör du? Ja, vad kollar linserna? De säger att man kan göra rätt av det. All right. Jag ska byta ut Jakobs äckliga... Använder du detta nu så tryck för fan inte ner penseln i burken. Nej, det är klart. Låt den vara så nu bara. Så här. Så man lätt kan ta så här bara öppet. Så det inte behöver se ut så här. Nej, han gör ju samma sak med mitt fett där borta. Ja, att handtaget där nu. Ja, det är lugnt. Vi avslutar del 3. Jag trodde faktiskt det skulle bli... jag får mitt papper här. Jag trodde faktiskt det skulle bli... ja, vi ska ju gå på den roboten där. Red Bull och Snickers. Det är en bra idé. Ja, det... Ja, säkert socker är dåligt. Vi avslutar denna video del 3. Det blir bara en del till och det är del 4. Den blir nog inte lång den filmen, men då sätter vi ihop resten. Då hoppas vi att vi har fått kedjor, brytare och då ska farfarsågen igång. Men du, jag har en fråga innan du avslutar nu. Ja. Om vi säger att du inte hade haft din YouTube-kanal Ja, och sen kommer någon och sen så ber de att göra arbetet som du har gjort med den här nu. det hade jag inte gjort. Du hade inte gjort det? Nej. Men, så du hade inte ens Nej. tänkt på en siffra överhuvudtaget? Nej, men du kan ju omformulera det och fråga vad hade det kostat att gjort det här? Ja, jo, det är sant. Är det din... Ja, precis. Ja, okej. Vad ställer den frågan till mig då? Ja, vad har du tagit om för detta? En timme så... jag vet inte. Vi har inte lagt så himla många timmar, men vi har ju lagt otroligt mycket jobb bakom utan kameran. Så 20 timmar har vi lagt på den. Ja, det är ganska mycket, som Det sagt. tror jag säkert med slipning och allting. Det har ju varit ett jävla jobb att slippa ut allting. Men säg 15 timmar då. Ja, 10 000 kanske. All right. Det var inte så jävla farligt ändå på något sätt, men... Nej, kanske inte. Jag vet inte. Men Men det är ju bara jobbet. Sen är det reservdelar och skit om det har varit någonting sen eller... är det ganska tråkigt. Jag bara göra det här varje dag. Jag rent och grejer. Jag vill ju skruva. Eller? Ja, jo, det är klart. Jag vill ju byta puckboxar liksom på en sån här maskin. Förstår du vad jag menar? Ja. Han sa att den inte läckte det. Och den läcker på bägge sidor. Den läcker ju den också. Oj. Så Ja. jag får ju byta bägge de packboxarna. Jag hade inte dem hemma. Så jag borde ha haft dem. Men de ligger säkert någonstans. Men jag har beställt nya. Så den kommer ut en film på den. Men säg runt 10 000 hade det nog kostat. Frågan är vad man får för sån såg bara. Ja, jo, men precis. Det är Säger att man klart. ska sälja den. Vilket han kanske gör. Jag vet inte. Eller så har han kvar den som ett minne. Den kanske blir så fräck. Jag vet inte hur han bor hemma. Hade jag sagt till Rebecka, snälla kan jag sätta upp en tavla på väggen och så sätta en motorsåg där. Då hade jag ju för fan blivit utsparkad. Det hade inte gått. Ja, nej, det är sant. Men hade jag bott själv hemma och dittat och dattat och fått det, då hade jag säkert släckt upp en hylla och så ett kort på farfar. Du vet så här. När han kanske höll den sågen då, eller ett minne. Om man nu stod nära sin farfar då. Va? Ja, Så hade jag ju sparat den. det låter vettigt. Kanske går det i arv med hans barn sen och hans farfars sågen. Så kan man faktiskt gå ut på YouTube och titta på klippet när vi gör ordning där. Det är också extra kul då. Vi avrundar nu. Ha nu en riktigt trevlig lördag allihopa. Och tack för att ni tittar. Tack för kommentarerna. Tack för allting. Jag vet ju inte om vi har nått 10 000 prenumeranter när ni tittar på detta. Men jag tror att vi har gjort det. Och
Jag själv kommer... har du loppor eller? Nej, jag har ingen jävla loppor. Det är varmt så in i helvete. Jag ska Fan. Kolla dig. Det kan vara såna apor liksom. Ja, han plockar ingenting. Tack som fan för allting. Och jag och Rebecka, vi kommer i alla fall göra en smutt. Vi har lagt en champagneflaska på kylning. Då kommer jag sen. Så den kommer jag... Du får gärna komma, du vet. Ja, det gör jag. Den kommer vi ta ett glas av. Kommer vi göra och fira detta 10 000 prenumeranter. Sen kommer vi säkert hitta på någonting för tittarna också då, va? Vi kommer säkert... vi får köpa några grejer och lotta ut eller någonting sånt där. Något roligt. Ja. Eller hur? Ja, jo, men så är det. Ja, varför inte? En helg med Alex i Havel. Nej, fan sluta nu. Det fick gränser. Den var tråkig. Ja, jo det. Men vi kan hitta på någonting. Kan vi göra. Något roligt. Så ha en riktigt trevlig lördag. Så ses vi på del 4 då. Nästa lördag igen. Då ska grejerna igång. Ha det gött. Hej. Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstan. Vi vet vad som gäller. Gräsklippare lagas. Ja, det smäller och skäller. Motorsåg, trimmer, högt tryck på rad. Vi skruvar och fixar tills maskinen är glad. Gräsklipparmannen i Fjärås.